YouTube-film. Jag kommer snart. Hej och välkommen till min YouTube-film. Det är den 30:e jag var på mässafton. Idag ska vi prova burken. Burkings hamburgare. Gubbesis. £25 på burken. Burkings. Jag kollar saker, jag kommer ta och kommentera. Det finns en annan hamburgare i Hamburg som heter så här. Oj. Som jag ska prova när jag kommer dit. Den heter någonting på, jag kommer säga, den är någon liknande burking. Fast, den är god på fritt. Jag kommer att länka den filmen, hemsidan just nu, men till min snackfilm. Men tycker den här filmen var bra, gör en tumme upp, tror på din klockan, prenumerera på min kanal, om ni gör det, så får ni så filmen om, och då kommer vi klockan 5, tända en brasa på rudan som ligger i Haninge, till Haninge kommun. Om ni vill, så jag ska filma där. Och jag har filmat redan i Haninge för några år sedan, jag kommer inte ihåg vad det var. Men det finns på min YouTube-kanal, den filmen, om rutan som ligger i Haninge, det har Haninge kommun. Men det var för mig, och ha det bra till dess, hej!